Hej allihopa! Idag är det dag 7. Vi är i en äventyrspark som heter Högt och lågt. En äventyrspark, en klätterpark. Man kan klättra här. Högt, man kan klättra högt. Man kan klättra lågt. Det finns olika svårighetsgrader. En svårighetsgrad, låg svårighetsgrad, en hög svårighetsgrad. Vad kostar det? Det kostar 120 för små barn, 270 kronor för barn mellan 5 och 9 år gamla. Från 10 år räknas det som vuxen om man betalar 310 kronor. Det finns 5 banor, en bana, 5 banor, hinderbanor. Och de har olika svårighetsgrad. Från den lättaste banan till den svåraste banan. Det står också, här ska man vara mer än 80 centimeter lång. Det är längd. Mer än 110 centimeter lång. 110 och här är det mer än 140 centimeter lång. Den här är den svåraste banan. Här finns karta. En karta. Här kan man se, det finns en restaurang 350 meter bort ditåt. En parkering ditåt. Och det är en stad. Klintehamn, 1 kilometer därifrån. Först ska man ta på sig säkerhetsutrustning. Säkerhetsutrustning. På huvudet ska man ha en hjälm. De små. Det här är en bana för, det står att det är start. Vuxen kan följa med på marken eller i banan. Väldigt enkelt. Minimilängd 80 centimeter. Och Diana är 120 centimeter. Så det funkar jättebra, eller hur Diana? Du är 120. Ja, du är lång. Diana går hinderbana. Diana åker linbana. Var det kul? Här är en annan bana, start. Barn under 6 år ska ha en vuxen med i banan. Diana är 6 år gammal så hon får klara sig själv. Arina får hjälpa om det behövs. Det heter också familjebana. Minimilängd 110 cm. Diana är 120 cm. Arina kan hjälpa dig. Arina går balansgång. Hon håller balansen. Det är mycket folk här. Det finns många barn. Det finns många vuxna. Men det är fler barn än vuxna i den här parken. Den här linbanan är den längsta linbanan i parken. Min äldsta son Alexander testar den svåraste hinderbanan i parken. Han klättrar högst upp i luften. Det är 11 meter upp. Han är modig. Jag är inte modig. Jag vågar inte. Han vågar. Bra jobbat!
Det är nästa dag. Och det är sista dagen idag. Idag är det sista dagen här på Gotland. Och på den fina campingen, Herta camping. Vi har packat bilen. Och jag kan nu filma lite här på campingen. För att visa hur det ser ut här. Så att ni kan också se. Idag blåser det, men det är varmt. Flaggorna vajar i vinden. Flaggorna vajar i vinden. På den här campingplatsen är ganska liten. Det är en liten camping. Det finns platser för husvagnar och husbilar. Det finns platser för tält. Men det finns inga stugor här. Så det är bara husbilar, husvagnar och tält. Det här är en husvagn. Ett förtält. Det där är en husvagn. Det är husvagnar överallt. Det är bara husvagnar just nu. Det här är ett tält. På den här campingplatsen finns ett servicehus. Det här är servicehuset här. Det finns ett kök. Vi kan titta lite senare. Det finns 2 duschar. Det är en liten campingplats och det är 2 duschar här. Här är en dusch. En vanlig dusch, helt okej. Här kan man diska. Det finns en till dusch. Man får en nyckel. Just nu har jag ingen nyckel så jag kanske inte kan öppna duschen. Ja, det är låst. Det är en dusch här. Och det finns en torkvinda. Det här är en torkvinda. Man kan hänga sina kläder på tork här. Det finns en toalett. Toalett och tvätt. Man kan tvätta kläder. Här finns 2 toaletter. En tvättmaskin. Och en torktumlare. Här står det. Torkvinda finns på baksidan av husen. Och överallt finns det. Vi måste spara på vattnet. Så att man inte bara öppnar kranen och låter vattnet rinna. Nej. Spara. Det här är min kamera så att ni ser. Det var någon som frågade vilken kamera jag använder. Det är den. Det är telefon. En manlig telefon. Så spara på vattnet. Det är någon som tvättar kläder nu. Här. Tvättmaskin och torktumlare. Toaletter kan köpas vid receptionen eller fråga någon på campingen så hjälper de till. En polett, en tvättning och 1 timme torktumling. Så en polett. Man köper en polett och sen här lägger man in poletten i den här springan och då kan man tvätta kläder. Ser ni? Det finns också en strykbräda, ett strykjärn, torkställning. Här är det som behövs på campingen. Diskmedel och olika. Här är dammsugare. Det är för att städa här. Det finns mattor på golvet. Och det finns också en fin
lekpark, lekplats för barnen. Det är alltid många barn här som leker. Just nu är det ingen, jag vet inte, de kanske är ute och badar. Där borta är det havet, det är en strand, en fin sandstrand, där kan man bada. Och vi kan kolla priserna också. Vattnet är inte drickbart. Nu är det något problem med vattnet. Och de håller på att fixa det. Så man får inte dricka vatten ur kranen. Men det går bra att koka det. Välkommen till Herta Camping. Prislista för säsongen. Husvagn, husbil 250 kronor per dag. Tält 100 kronor per dag. Elektricitet 50 kronor per dag. Så vi har tält med el. Om du har husvagn med el, då betalar du 250 plus 50, då blir det 300. Tvättmöjligheter, så 20 kronor för en polett, och då betyder det att man får betala 20 kronor för att tvätta kläder. Det kostar 20 kronor att tvätta kläder. Dusch 10 kronor per gång. Ja. Och incheckning 13, utcheckning 12. Eller enligt överenskommelse. Sopor och lite telefonnummer och så. Så vi gör så här. Tält 100 kronor. El 50. Och dusch. Vi är 5 personer. Och duschar en gång per dag. Då blir det 50 kronor. Så vi betalar 200 kronor per dag. För vår familj. Det är faktiskt jättebilligt. Det är det billigaste. Den billigaste campingen vi har varit på. Den billigaste campingen. Det är en förening. De tar betalt för servicen. Bara för att kunna gå runt. Så de vill inte ha vinst. Det är en förening som vill att alla människor ska kunna ha en trevlig sommar. Lugn och ro. Och inte betala för så mycket pengar. Kan jag hjälpa er? Ja. Så. Det här är receptionen. Och här finns karta över hela campingen. Karta. Så, det är inte så många campingplatser. Här bakom finns det plats för att röka. Hon fick här. Det finns också en parkering, så man kan ha sin bil vid tältplatsen. Men det är trevligt att ha bilen på parkeringen faktiskt. Så slipper man åka där på själva campingen. För det är många barn som springer fram och tillbaka. Nu kan vi titta på köket. Här är ett köket. Det finns möjlighet för att sortera sopor. Plast, papper, metall, tidningar. Lite information. Det här är en flygfälla. Det kan komma flugor. Vi bor nära skogen här, så det är flugor här. Lite kontaktuppgifter. Herta Camping. Det finns en barnstol. Ja, det finns möjlighet att sortera matavfall och vanliga sopor. Man kan diska här. Vi kan kolla vad som finns här. Inget speciellt. Ja, ser ni, om man behöver låna så någon kastrull eller bestick så finns det muggar, tallrikar. Den möjligheten finns. Det finns 2 spisar, 2 ugnar, kaffebryggare, mikro. Och det som är så bra med den här campingen, det finns en stor ett kylskåp.
Så man kan ha sin mat här. Det är jättebra. Och det finns 2 frysar. Det här är frys. Det står 1 låda per vagn. Alla ska ha möjlighet till frysen. 2 frysar och en kyl. Här finns det kastruller. Det finns också böcker. Så om någon har glömt sin bok. Och om någon inte har något att göra och vill läsa, så här, varsågoda. Man kan ta och låna. En mycket fin camping med andra ord. Nu är det dags att åka tillbaka. Åka hem. Nu ska vi åka till Visby. Och sen tar vi färjan från Visby till Nynäshamn. Det tar 3 timmar. Från Herta camping till Visby 1 timme ungefär. Från Visby till Nynäshamn 3 timmar. Och från Nynäshamn till Märsta 1 timme ungefär. Cirka 1 timme. Så vi kommer ikväll. Vi kommer hem ikväll. Tack så jättemycket för att ni har tittat på alla dessa videor. Vi ses!